sätta mig direkt, så att jag liksom tryckte upp mätaren då fast de liksom höll på att skjuta mig. Jag skrämde dem hela tiden. Ja. Hey, look. Firefly, watch yourself. Vad fan? Ja, jag råkade skjuta honom för att aha, var det genom fönstret? Liksom. Vänta, va? Sköt du genom fönstret? Nej, vi var ju här uppe. Han satt här uppe. Nej. Jo. Han var där jo, nere. Där är ju Nej, här uppe. Här är liket. Nej, han är här nere. Här är inget lik. Jag kan bevisa. Jag kan bevisa det för dig sen, så får du se själv. Men, ja. Jag sparar videon.